Det var vid nivå 6, va, om jag inte minns fel. Provar här då. Där, nu får vi skynda oss. Vakten är på väg hit. Alltså till Ann. Där borta går han. Där kommer han att stanna. Lustigt nog. Han är väl lite dum han. Oj. Där var jag lite klantig. Såg inte den där stocken. Vakterna finns även här inne, så man måste vara försiktig. Där kommer en vakt. Vänta, han är långt borta. Så man kan inte se än. Synd bara att han måste vara just där. Ja, vi ska ju inte dit i och för sig. Det var det sista.
Hilda Amalia. Och vi bara har den. Nu går vi vidare. Höga stängsel. Och de ska vi hoppa över. Jesus. Han är bra på att hoppa, Concord. Mycket bra på att hoppa. Titta där borta. Gula där. Det är en portal. Vi ska ta oss till den. Och snabbt som möjligt också. Yippie, guldstjärna! Skönt att jag inte missar den. Wow. Och det där är han. Alltså, det hade inte jag gjort. Fast det här är ett spel å andra sidan. Och då går ju allting. Där ser ni den portalen. Det här är bra. Kolla in det här. Sparka bak ut. Fast egentligen... Concord rörde de inte ens. Man kan ju låtsas att han gjorde det. Så, det var allt för den här gången. Vi ses!